I Minecraft 1.13 så finns det en ny funktion som kallas för datapack. Det funkar på samma sätt som resource packs, fast istället för grafik så är det till exempel då nya recept, funktioner eller advancements som man kan lägga till. Jag vill ha en Minecraft-serie där jag kunde köra själv och när jag vill, och då hittar jag Blaze and Caves Advancements. Det här datapacket lägger till 350 nya advancements och det gör att det finns totalt 437 stycken challenges att göra i spelet. Och i den här serien så tänker jag göra allt. Så nu kör vi. All right, då ska vi börja med Brave New World och attack a tree until a block of wood plops out. Då kör vi. Typ här. Nu har jag den! Men nästa då, benchmarking, och sen göra alla verktyg i trä. Det är helt onödigt. Då kan vi göra så att vi tar och gör en yxa först och främst. Och så fick jag 4. Eller jag kanske fick plupp fick jag. Jag fick grejer antar jag kanske när jag gjorde den. Det här är typ allt. Use a shovel to create. Det här är ju typ alla funktioner i Minecraft är byggda som en achievement. Men som jag lovade så skulle vi göra en yxa. Vilket egentligen kanske inte går så mycket snabbare än handen. Jag vet inte. Om jag tur så har vi i och för sig... Titta här! Har vi stenar rätt ner här? Jag tar och gör en pickaxe då. Men jag måste ändå göra alla träverktyg. Så egentligen kommer det här gå ut på att jag ska samla alla verktyg i hela spelet. Till exempel då. Jag får jättemycket sten. Så jag får grejer... när jag tar achievementsarna. Kolla hur mycket grejer jag fått redan. Enter a cave hade jag fått också. Enter a cave. Där har vi den. Time to farm. Så då har vi alla verktyg. Så det är beginning. Nu har vi building, mining, combat och farming. All right, så här ska vi samla alla maträtter typ. Ja, de flesta i alla fall. Sugar, kelp. Just det, man kan äta kelp, ja. All right, ja, men det här ska inte vara så svårt. Det här fixar vi. Så vad ska jag ta nästa gång nu då? Vi ska göra en dörr till exempel och... 6 olika typer av wood. Alla typer av rocks. Just det, vi ska göra den här. Var det inte så? Nu fick jag pathways. Ja, det var när jag gick på den. Jaha. Så vi ser vad det är för värld jag hamnat i. För här borta har vi ju snö och is och skit. Blommor borde ju vara någonting jag ska samla. Men jag ska satsa på den här dörren kanske. Dörr, kista, fens, rainwood, rainbow sand, craft concrete powder using sand, gravel and dye. Och så har vi glas och grejer. Så att, ja, det är egentligen bara att samla alla grejer. Det är det alla achievements går ut på. Det är sådär hur han kört, men, oh ja. Då har vi sånt här, den har jag inte heller. Hej köckerlung, du kan bli mat. Och grusen, du kan också bli mut. Köklung och kläckt ägg också. Just keep swimming. Så jag hoppade i vattnet och då fick jag en achievement. Där har vi kol. Och med kolet och stenen här, då ska jag börja göra lite mat. Och sen ska vi fortsätta att ta alla grejer. Här borta har vi några ulliga saker som jag kan behöva. Ja, det är 4, men då kan jag få ull av er i alla fall. Nu fick jag 2, antagligen för att jag fick achievementen. Vi måste ha vit ull. Så, nu har vi 3 ullare. Vi skulle kunna göra en säng för... Ska se, där går solen ner, ja. Hej, kussi, kussi, kussi. Jag antar att jag behöver er till achievements. Cowtipper, nice. Nu börjar mitt inventory klogga upp sig ganska rejält här. Jag borde fixa en bas någonstans. Det kan vara. Och sätta ut kister och liksom leva mitt liv. Är det här vad jag tror att det är? Jag har aldrig sett en sån här, men det kan vara det... Jag hoppas att det är. Jag måste kika. Jag har aldrig sett sån här i riktiga liv. Det är fan en iglo. What? Hej!
Jag har aldrig varit i sån här. Här finns det ju säng. Då lägger vi oss utanför sängen. Jo, det jag vet om såna här iglos. De genererar ju här i de här kalla områdena. Det här heter Snowy Tundra. Och här under ska det finnas något kul. Här. Ladder Climbers Inc. Jag fick en achievement när jag klättrade på stegen. Oh shit. Är de till fånga här inne? Alltså det det här är någonting som genereras. Det här har inte jag gjort. Vad coolt. Okej, vad finns det här då? Guldäpple. Guldnuggets. Ett vanligt äpple. Och en kol. Den här skulle vi kunna ta med oss eventuellt. Cauldron. Och den här. Den här kommer vi behöva, tror jag. Vad fick jag där? Weakness. Om du ska släppa ut dig, lilla vän. Vad har du då? Rotten Flesh till Emerald. Okej, vi kanske borde stänga in dig. Så kan jag bo här. Det är ju skitbra. Och så bygger vi en bas här uppe i tundran. Så har jag en gubbe där ifall jag skulle behöva Emeralden av Rotten Flesh till exempel. Så vi skulle kunna bo i iglon i och för sig. Vi har ju allting här som krävs. Så du får stå där. Ja, nu fick jag två kister till för att jag gjorde achievement. Så där var trevligt då. Ska vi se, där är dörr. Nu sätter vi ut en dörr här. Så, då ska vi bo i iglon. Och så gör vi, vi tar och hämtar lite dirt och så lägger vi det över hålet där. Buttis, dig ska jag slå, det är en achievement. Kan du komma ner lite, Buttisen? Hör du? Inte ofta du är ute i det fria, du brukar vara ner i grottor hålla på. Nej. Grottan är ju precis under huset. What? Oh, creepers! Det är ju ett perfekt ställe att börja liksom sitt nya liv på. Så. Det får nog bli bra. Kan jag göra en staket här kanske? Jag ska ändå göra staket. Så, staket. En guard. Och vad är det här nästa? Building är ju det jag håller på med nu. Jag har torch, jag har the walls. Har jag något kobbel? Får gå ner och hämta lite kobbel. Så jag tror att jag måste sätta ut kobbeln också. Så, kan vi lika gärna ha kobbelväggar här. Så, fint och så. Torch, det är mitt nya hem. Ja, men det här är ju ganska enkelt. Det har börjat jätteenkelt i alla fall. Så vi ska ha tre olika typer av trä till. Vi ska ha alla typer av sten. Craft or collect normal cracked mossy chisel stone break. Okej, okay. Då behöver vi smälta sten. Den här skulle vi kunna ha här ute ifall det börjar regna. Vilket antagligen inte gör för att det är ju jäkla tundra här kom på. Eller sån här is, snögrej. Och så var det så var det vatten där ju. Men men vad fan. Jag sätter ull här. Ah, secret of the igloo. Fick jag advancement nu när jag hoppar upp på iglon. Vad här nästa? En skylt, en färgad säng. Vi skulle kunna göra en helt ny säng. Och så färgar vi den typ röd. Så. Och så var det en skylt också. Craft and place a sign. Okej. Välkommen till Duvuds hus. Uglu. Uglu. Välkommen till Duvuds uglu. En trapdoor. Kan vi bara ta upp den här egentligen. Så vi passerar den också. Så. Glas. Det är väl rätt enkelt här. Om vi har sand i närheten. Tror jag måste ta och ta en screenshot här på koordinaterna så jag hittar hem. Hej kaninis. Fast ni är barn. Kaninbarn får man ingen mat av eller någonting av. Här är en ravin. Eller ja, nah. Det kunde varit en ravin. Men det kanske finns järn här. Där! Sweet! Hej zombies! Monster Hunter, dead don't die. Två stycken på samma gång för att jag fick dödkött. Gravel kan jag plocka här också. Kanske vi kan få en flint.
Tänkte göra en klassiker och fixa en dörr så jag kan vara under vattnet och hugga sand. Sådär. Det går det snabbare att hugga sand under vattnet. Det kan vara ett partytrick man kan göra. Där borta mitt lilla hus. Min lilla iglo. Här kommer ni inte över. Vad ska ni göra nu då? Hörrni, ska ni hoppa ner här? Du jävlar, det gick över där. Jäklar, nu kommer det monster och skit här. Det är dags att gå hem nu. Och där har vi en sån där äckel som skjuter äckel. Nej! Vi är fula! Nej, det är monster nearby! Då gör vi de här stonebricksarna som vi skulle göra förut. Skulle jag placera dem också kanske? Nej. Eller var det mossy? Craft or collect normal, cracked, mossy or chisel stonebrick. Hur gör man chisel då? Där, chisel stonebrick. Ah! Men nu har jag ju det! Men jag måste ha något annat innan. Ah, jag måste ha rock collection innan jag kan få den. Ja, vi lägger det här så länge då. Nu får du vara tyst! Vad var här nere i fängelsehålan? Nu ska jag klättra upp och ha det bra. Då har vi lite järnverktyg att göra. Så jag har lagt ut det jättefint i mitt inventory här. Så att jag kommer ihåg vad jag ska göra för någonting. Så! Nu har vi alla verktyg i järn. Då kan jag faktiskt göra en chestplate till mig själv. Smälta sand är ju dags också. Det är ju dags. Vi ska göra glas, vi ska göra glaspanel. Vi ska göra bricks. Sen ska vi göra potplanter. Craft and place a flower pot. Vi ska göra terracotta, 16 färger. En item frame. Det är ju... Nej. Hur fan gör man item frame? Är det med sticks runt sån här eller är det tavla? Nej, det var item frame, så. Nice! Det kan vi hänga upp en båt här eller någonting. Ni är så många här! Ni är skitmånga här ju! Och så creeper och spindel! Nej, nu drar jag. Nu måste jag in. Vi gör så här. Ni får brinna istället. Vi lägger oss ner. Vi slänger oss ut. Upp över sängen. Precis! Kör på det här! Gud vad härligt det är när zombies brinner. Men jag har 2 creepers utanför min dörr. Jag borde ha en flyktväg istället. Kan jag ta en dörr? Och så skaffar vi en flyktväg här typ. Det här blir jättebra. Haha! Vi kan komma runt där och så kan vi mörda alla mobs här. Jag skulle kunna göra en pilbåge när du har pilar och så här. Titta! Vi kommer skitlångt i första avsnittet bara. Tänkte som en sista grej ska jag försöka fånga in en liten kanin här. Jag har byggt... Byggt lite fence här nere. Jag tror inte det kommer gå så bra. Kanske. Jag försöker få den att springa åt andra hållet. Men den springer bara mot mig nu. Okej, okay, hoppa in ditåt nu. Nej! Ditåt, ja. Bra. Nej! Tillbaka igen! Men... Ja, nej, du får väl hoppa runt där och jag skiter i dig. Vi får fortsätta imorgon helt enkelt.